Hejsan hejsan, ni har ställt så himla mycket frågor på Instagram. Och då tänkte jag att, ja men, jag vill gärna ta svar på lite mer frågor. Så att idag så ska jag svara på lite mer frågor. Så vi sätter igång helt enkelt. Och den första frågan är från Angelina, om jag uttalar det rätt. Hur vet du att någon är en äkta vän? Riktigt bra fråga. Ja men alltså jag vill att en person ska vilja lära känna mig, Lisa. Inte Miss Lisabelle liksom. Nej, men när jag har varit kompis med folk och så har jag till exempel lagt ut en Instagram-bild. Då så här får jag en kommentar bara, glöm inte att tagga mig i bilden. Som att de vill få status genom mig typ. Att de letar statusen genom mig. Alltså jag vill ju själv om jag vill tagga. Det är så svårt att förklara för jag märker det jättetydligt. Alltså jag kan märka det från första stund. Den här vill lära känna mig, den här vill inte lära känna Lisa bara med Cecilia, det som är runt mig. Ja men typ så här att den bara pratar om... det är runt mig som Miss Lisabelle säger om mig och inte vill liksom prata om Lisa-livet liksom. Att det bara liksom pratar om det och typ hur mycket pengar jag tjänar och sådana där grejer. Lite svårt att förklara men jag hoppas att du har fått något litet svar på din fråga. Freja undrar, om du skulle kunna resa tillbaka i tiden som är 1000 år till julafton, vilken tid skulle du vilja resa till? Jag tycker faktiskt om julkalendern väldigt mycket. Jag var lite tveksam i början, men jag tycker verkligen om historia i skolan. Så att jag tycker faktiskt att den är jätterolig, den här julkalendern. Alltså jag vet inte riktigt. Jag är inte så jättebra på så här tidsåldrar. Men alltså, jag vill faktiskt resa tillbaka till... Åh, vilket årtal var det? 1930? 20? Det var fan på den tiden då var det så himla fattigt i Sverige. Ja men alltså idag så klagar man på typ allting. Och då vill liksom jag resa tillbaka till en fattig tid så jag liksom verkligen får uppleva. För att vi är ju rika nu jämfört med dem. Alltså de hade ju så himla svårt, de hade knappt någon mat. Och de blev sjuka och de bodde i så här litet hus. Jag hade nog velat resa tillbaka till en fattig tid. Så att man liksom verkligen får uppleva hur det var och så. Filippa undrar, har du något tips på att hantera näthat? Alltså jag har liksom lärt mig genom den här tiden att det är inte värt det att lägga tiden att bli ledsen över sådana saker. För alltså näthatare skriver till mig för att trycka ner mig. Jag har liksom lärt mig att det bara rinner av mig. Så när någon skriver näthat till mig, exempel bara, alltså under mina videos exempelvis, då liksom bara rinner det av mig. För jag vet att den personen vill trycka ner mig. Men jag vet ju själv att jag är duktig på det jag gör. Och jag har ju liksom många som tycker det. Och då värderar jag ju det hellre än att sitta och vara ledsen över näthatet liksom. Näthatet betyder så här lite. Och det bra betyder liksom så här mycket. Alltså alla snälla grejer ni skriver till mig och så. Så att man får liksom ändå värdera lite och tänka, men ska jag verkligen sitta här och vara ledsen över det här vad den personen sa? När det finns så här många personer som tycker om mig och det jag gör. Kelly undrar vem min favorit-youtuber är. Alltså jag skulle nog säga att Elina Genevine. Det är i alla fall en engelsk youtuber. Sen så gillar jag också en så här familjekanal som heter familjen Wikström Malmqvist. Det är de så här vloggar, de tycker jag är väldigt roliga. Klara undrar, hur är det att vara känd? Men alltså det är jättekul att jag verkligen får göra det jag älskar. Och sen så att jag har massa som tycker om vad jag gör. För att då blir jag ju så himla inspirerad att fortsätta. Som att jag får liksom bra respons och åh vad bra du är. Och jag älskar dig och du är min förebild. Alltså det betyder ju så himla mycket. Och sen har jag också fått vara med om så himla mycket. Jag har liksom fått vara med och göra roliga grejer. Alltså i tv och... Men jag får göra så himla mycket. Och det är jättekul, verkligen. Men sen så är det ju också jobbigt. Ja, men det här med hatet. När jag så här går på stan. Då är det så ibland att... jag bara, åh, kolla där i Miss Lisabelle. Så blir det som att man blir hånad. Och då känner jag bara... Då liksom jag försöker så här krypa in i bara, nej, se mig inte. Det händer ofta så att när jag går på stan så bara, åh, kolla där, Miss Lisabelle. Så skriker de efter mig. Och jag bara, oj, vad har jag gjort för fel liksom? Sandra undrar, vilket är ditt favoritdjur? Jag tror att katter och hästar. Jag tycker katter är så underbara.
Jag vill ha en till kattunge alltså. Eller en till katt då. Och hästar också. Oscar undrar, har du många killfans? Eller nästan bara tjejer? Alltså jag tror ju att majoriteten är tjejer. Men jag har ju även killar som kollar också. Och jag tycker verkligen att det är jättekul. För att jag vill inte att bara min kanal ska vara för tjejer. Utan jag vill att det ska vara för alla. Helt enkelt. Victoria undrar, vad är det bästa som har hänt dig? Det bästa som har hänt mig, det tror jag nog är, ja men att YouTube kom i mitt liv. Det har verkligen förändrat mitt liv och jag tycker det här är så himla roligt att hålla på med. Att jag satt i mitt lilla rum och kollade på YouTube och tänkte, nej men det här ska jag göra. Det är det bästa som har hänt alltså, på riktigt. Olivia undrar, hur mycket betyder dina fans för dig? Mina tittare och följare betyder så himla mycket för mig. Hade inte jag haft mina följare så hade inte jag hållit på. Eftersom att när man inte får någon respons, då blir man liksom inte riktigt taggad på att fortsätta. Och då är jag liksom jättetacksam att jag har så himla många som uppskattar det jag gör. Och då blir man liksom peppad och de kommer liksom med tips på videos och sånt där. Och det tycker jag verkligen är jättekul. Jag och mina följare har liksom blivit som en familj. Jag kan liksom vara mig själv. Även när jag träffar mina följare så är jag liksom mig själv. Och mina följare betyder jättemycket för mig. De har verkligen förändrat mitt liv. Och de är som min lilla familj. Så här, min extra familj typ. Vilma undrar, vad har du på din önskelista? Jag önskar mig en ny Wally Mille Lashes XS. För den håller på att ta slut med min mascara alltså. Så det önskar jag mig. Sen så... ja... vad önskar jag mig? Jag vet inte. Jag vill gärna ha löshår. Det vill jag ha. Isabelle undrar, om du var en kille för en dag, vad skulle du göra då? Då skulle jag ha gått på världens shoppingtur. Jag tycker killkläder är väldigt snyggt. Och då hade det varit jättekul om jag såhär, fick vara en kille. Och så fick jag såhär, styla så som jag, Lisa, tycker en kille är snygg som. Alltså fattar ni? Så jag tycker killar passar i den stilen liksom. Det hade varit askul verkligen. Och sen så liksom att man hänger med killar och liksom får höra vad de pratar om. För det, tjejer undrar väl det. Alltså vad pratar killar om? Pratar de ens om djupa grejer? Det vet inte jag. Så det hade varit också varit kul. Theo undrar, vilka ämnen gillar du mest i skolan och minst? Mest så gillar jag nog historia tror jag. Och minst är NO och kanske tyska. Jag tycker att tyskan är svår. Så att den är inte så rolig heller. Idrotten gillar jag också förresten. Kawaii undrar, vad skulle du ha för typ av YouTube-kanal om du inte hade med smink? Jag tycker inte att min kanal är en sminkkanal. Alltså jag började ju som en sminkkanal, men det har liksom blivit så mycket mer. Jag har liksom sagt på min YouTube-kanal att jag tycker att min kanal är en Lisa-kategori. Att kategorin är då Lisa om mig liksom, vad som händer i mitt liv. Och man får liksom se när jag sminkar mig, när jag är i stallet. Man får hänga med mig på saker. Om jag inte hade något på med smink så hade jag ändå haft min YouTube-kanal och liksom gjort videos om Lisa helt enkelt. Linnea undrar, har du någon gång varit nervös för att vlogga eller ladda upp ett klipp på YouTube? Berätta. Kanske när det har blivit lite djupare grejer jag har pratat om. Då har jag liksom såhär, ska jag lägga ut det här? Vad kommer konsekvenserna vara och sånt där? Lägga ut det här, vad kommer folk tycka om mig och sånt där? Men alltså det händer inte så jätteofta, det är väl ibland någon enstaka video. Annars så brukar jag inte riktigt vara så nervös över att lägga ut en video utan jag lägger ut det jag tycker om att lägga ut helt enkelt. Johanna undrar om det finns något som jag är rädd för. Jag är jätterädd för spökhus. Jag är jätterädd för spökhus. Jag vågar inte gå in i spökhus. Hajar. Jag är livrädd för hajar. Jag har sett för mycket så här program så här hajattacker och sånt att jag har blivit jättenojig. Jag vågar knappt gå och bada i havet för jag tror att det ska komma hajar. Ja. Tilde undrar, vad skulle kunna få dig att sluta med YouTube? Alltså det skulle jag nog tro vara att jag inte har någon tid eller att jag inte har något intresse för det längre, tror jag. Det skulle nog vara. Men jag har tid och intresse nu så att var lugna. Meja undrar, hur många syskon har du? Jag har 5 syskon, så vi är 6 barn. Naimo undrar, hur kom du på namnet Miss Isabel? Vi kollade på latinska blommor, vi kollade på massa latinska ord och jag frågade mina följare vad de tyckte och sen så Mats, jag tror det var Mats som kom på, alltså min bror, eller typ en del av eller någonting.
Jag kommer inte ihåg, det börjar bli lite luddigt, men något sånt var det i alla fall. Nathalie undrar, vad skulle du vilja bli i framtiden? Alltså jag tycker redan att jag har mitt jobb. Det här är liksom det jag vill hålla på med, YouTube. Och om jag inte håller på med YouTube i framtiden, då skulle jag nog vilja jobba med media eller TV, tror jag. TV-programledare hade varit jättekul, för jag är liksom så himla van med kamera och jag tycker det är jättekul. Så det, kanske. Esther undrar, vad tycker du om att följare kommer fram på stan? Det är jättekul att få träffa dem som följer mig. För om man exempelvis på YouTube så ser jag prenumeranter. Jag vill liksom träffa personerna bakom accounten. Och inte bara se en visning eller en kommentar på Instagram och YouTube och sånt där. Utan jag vill liksom träffa personerna. Jag tycker det är jättekul. Så att jag älskar att ni kommer fram. Verkligen. Elin undrar, hur mycket tid spenderar du på YouTube? Det är väldigt varierande vilken video det är. Men jag vill säga att det tar en halvtimme att filma. Och sen så tar det kanske en timme att redigera. Och sen så tar jag typ en timme att ladda upp. Och sen så förbereda tar det kanske en halvtimme. Ja, men kanske 3 timmar då. Typ. För en video. Så att det är väldigt mycket tid bakom. Liksom. Sofia undrar, får du hjälp att redigera dina videos? Nej, jag redigerar mina videos alldeles själv. Min pappa har lärt mig, för han är fotare och filmare och sånt där. Så att han lärde mig hur man redigerar och sen så har jag liksom experimenterat själv och sånt där. Så att ja, jag redigerar mina videos själv. Frida undrar, hur kändes det att byta skola? Alltså jag tyckte det var väldigt läskigt eftersom att man kommer till en helt ny miljö med helt nya människor, man känner ingen. Och så kommer man där och bara, hej, jag heter Lisa. Så att jag tyckte det var jätte nervös och läskigt. Men det blev till något positivt. Jag tycker skolan är väldigt bra, undervisningen är väldigt bra, så att man får stå ut med det läskiga för det blir bättre. Och den sista frågan jag tänkte svara på är från Evelina. Och hon undrar, vem var det som inspirerade dig att börja med YouTube? Jag kommer inte riktigt ihåg vem. Men det var att jag satt helt enkelt i mitt rum, kollade på YouTube. Det var, alltså jag kollade på amerikanska, för när jag började med YouTube, då var det knappt någon i Sverige som höll på. Som är beauty-relaterat och sånt där, eller med YouTube alls typ. Det var liksom inte så himla stort i Sverige då. Så att jag fick ju inspirationen av de amerikanska YouTubersarna. Så att jag var liksom med från starten när det knappt var någon som höll på. Det var typ William Spets som höll på. Och typ Clara Henry. Så att det var helt enkelt amerikanska YouTubers som inspirerade mig. För jag såg liksom när de visade sitt smink och alla färger. Och jag bara, jag vill också göra det här typ. Detta var alla frågorna jag tänkte svara på nu. Och tack så jättemycket för alla frågor ni skickat in på Instagram. Det var så himla många frågor. Men det är jättekul att svara på dem. Och det är så himla roligt att ni har så himla mycket frågor. Att jag är så himla intressant liksom. Men jag hoppas i alla fall att ni fick svar på några av era frågor. Så ja, hejdå!